Nej men hallå, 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 hallå. Hallå. Nej men vad ska vi göra idag då? Ja, jag vet inte. Men du skulle höra vilken dag jag hade igår. Berätta. Ja, här kommer det. Klev in för dörren, gick förbi ett litet bord. Fan, jag slog i min tå. Öppnade kylen, tog ut min juice. Skvätte som fan, fan man. Hällde det i muggen, shit, den ut. Tog en klunk, drack för mycket. Oj, spillde över tröjan. Och även mig. Fan. Men det är över nu. Yeah! Över nu. Över nu. Över nu. Över nu. Men det kom mer. Gick upp för trappan. Jag snubblade. Fan vad ont. Slog på en tv och började kolla. Det första som händer, det blir reklam. Då gick jag för att tvätta mig. Shit, det blir ju aldrig varmt. Det ringde på dörren och jag gick dit. Jehovas vittne, ger dem aldrig upp. Fan, men det är över nu. Yeah! Över nu. Över nu. Över nu. Över nu. Yeah! Över nu. Över nu. Var det verkligen så illa? Ja, det var den bästa dagen i mitt liv.